Det är magnifikt att titta på. Det är drackarna. Tips också. Pro tip. Ramla inte ner. Nej. Det ligger drakägg där borta. Ta dem. Nej, men smona mig först du. Ja, men jag försöker vänta på ditt sign. Har du kreml på dig? Ja. Har du humanity på dig? Ja. Har du... Det borde man förlora HP av att slå med knytnäverna mot väggar. Ja, det borde göra ganska ont. Jag frågar vilken väg vi vill ta. Den här vägen. Wings required ahead. Tror jag vad vi vill. Oj, den är en sån explosiv fiende. Den vill man inte... Jag ville bara flyga lite. Ja. Du ville testa dina vingar. Mm. Slå inte sönder drakäggen bara. Jag måste. Gör det. Jag är ledsen, drakar. Ska vi gå upp där borta istället? Gick det? Det såg jag fel. Såg fel. Klart gick. Eller var det bara en drake här uppe? Jaha. Ja, det var väl inget särskilt. Är du kvar där uppe eller? Nej, jag tittar på draken så gick jag därifrån. Det är så fort. Du vill inte slåss mot den? Inte själv. Nej. Det jag gillar med det här vapnet, man har en andra chans att slå. Mm. Om man missar första så kan man bara vänta en sekund. Ja. Och så kan man sikta in sig, så trycker man en gång till, då drar man ju svärdet uppåt liksom. Ja, det är ganska bra. Here we go. Står det här då? Try range battle, then circling an around. Vad menar de? Det finns en hel del drakar och döda här. Jag börjar bli lite grå förresten. Mm. Nej! Slå inte deras barn! Barnamord! Där ligger alltså en crystalline lizard. My lizard is showing. Du försöker gå förbi den här draken bara då. Ja, inte slåss mot den. Helst. Ofta de inte gör någon skada. Nej, man bara flyger och försöker bara knuffa av en. Ja, men du. Mm. Go! Ska jag? Du kommer ju försvinna ändå snart, så kör! Men jag springer dit också då. Gör det. Eller inte, några problem. Jag var tvungen att gå ner för han började spruta eld upp mot mig. Oj. Ja, kanske lika bra. Bara trampa på mig som om jag vore en mask. Är du inte det? I hans ögon. Jo, jag är väl typ det. Vart är du nu? Men han fuskade ju! Man behöver aldrig gissa när du blir arg egentligen. Men då har jag bara... Det enda jag gör är att slänga lite på slant. Det låter mycket värre. Ja, det finns ju mycket drakar här och döda om man tycker det är kul. Mm. Är det här stället till för eller? Ja, eller gå med i Drake Covenant också kanske. Good luck. Ja, men vart är han då? Jag vet inte. Drake Covenant personen. Han bara, hello, I am friend with dragon. Do you want to be friend with dragon? Han bara, yes. Ja, sure. Ja, men jag är den där draken som sover där mitt ute. Ja, jag är snart där. Så att, ja. Vill du så måna mig, eller? Nej. Draken vet att vi är här.
bra. Bra, jag överlevde på fullaste allvar med ett HP. Nu springer vi förbi han! Ska vi slåss mot han? Nej. Okej. Okay. Hjälp! Ur elden i elden. Eller hur man säger? Under the fire in the... Nu blev han arg. Into the fire. Ska vi slå han? Jag dör ju bara. Nej, Sansen! Nej, okej. Okay. Ja, det är tyst. Inte bita på mig, fula drake. Eller, han är ju rätt cool egentligen. Det är, det är som en blandning mellan fågel och drake. Nej, men... flaska. Ja, men han är som en fågelnäm. Ja. Och det är faktiskt en riktig drake, ingen jävla wyvern. Du är säker, hur vet du det? Jag tror det. Nej, där är en Widow. Jag tror det, va? Mm. Jävla fusk. Någon kallar sig Dragnit Lake och så är det inte ens någon drake. Nej, inte drakeäggen! Illusory Wall här. Stod det? Lies. Liar ahead. Mm. Ska vi försöka ta oss till slottet separat då? Kanske är lättaste. Ja, men hur fan ska jag komma dit då? Samma sätt som jag. Ja, men jag måste ju döda en drake då för att komma vidare. Pinsammen dessa shade. Så, jag väckte honom åt dig. Tack. Antar jag. Men du sket fullständigt till Crystal Lizard som bara stod och tittade på dig bakom dig. Jag menar, jag försökte. Nej, det var det du inte gjorde. Jag hatar den. Den jävla målsökande fot. Så bitsam också. Men attans. Måste den ha fötter? Twinkling Titanite. Ring of the Evil Eye plus ett. Soul of a Great Hero plus ett. I am Sanic! Are you? Wow! Akta dig! Stanna! Stå still! Varför det? Därför jag vill inte vara fast... Jag sitter fast! Sluta gå! Varför ska jag sluta gå? Jag är framför ja, men jag, dig! Du glitchar ur för mig! Kom. Jag tror jag är lite mörkare än jag brukar vara. Oj, Mask of Judgment, bla bla bla, of Judgment, of Judgment, of Judgment. Mr. Judgment-sättet, hur ser det ut? Jag vet inte. Vad ligger det här i då? Praise the sun! Det är en jävla drake. Bonfire Ascetic gånger 3. Mm. New game plus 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 plus. Ja, du klarar det hit va? Nej. Ja då. Vi börjar ruscha satan. Ja, den vart jag träffad. Gjorde inte så överdrivet mycket skada, men ändå irriterande. Twinkling tits. Ja, ja. Men han fuskade, okej? Okay? Ska se hur fan det där ser ut då som jag hittade. Judgment. Mm. Den kunde se ut som Judgment ifrån Bob, då är det ganska coolt. Ja. Hatar så. Nej, ja, där var den. Jag kände inte igen den. Ja. Såg precis ut som en annan armor som jag hade. Det var lite trolligt. KUK! Jaha, det är Velkas outfit. Tim. Ja, men han trollar ihjäl mig! Vem? Nu blev jag av med alla mina själar. Men det spånar en sorcerer för mig och invadar mig när jag försöker gå till slottet. Knasigt. Det gjorde det inte för mig. Nej, jag vet. Det är en kloff. De skjuter spells på de här jävla soldaterna. Mm.
i tung järnmundering. Ja. Det är kul, eller? Nej. Han gör precis... Alltså jag har sett 6 olika spells nu. Och han gör dem precis i rätt tillfälle. Alltså den spellen som krävs. För att ta den. Ja, Dark funkar ju definitivt väl mot de här. Hmm. Bra det. För Dark Arrow sköt jag på, nu gjorde jag 170, men vanliga pilar gjorde jag 83. Det är ingen liten skillnad. Nej. Bonfire aesthetics. Make the game harder, why don't you? Ja. Kolla den här grymma skölden alltså. Den är så jävla grym. Grymsta. Mm. Den var faktiskt ganska tuff. Sen håller på. Ja, den är helt tokig. Nu fick jag rubbish. Vad glad jag blir. Ja, det får du fortfarande göra. Snart får du nog gå hem, tror jag. Jag öppnade dörren samtidigt. Nej, Andreas! Det låg en massa kister där, ska jag ta dem innan? Ja. Nej. Det är så lite tidlöst ändå. Ja, det var en mimik såklart. Dog det? Det där hatar jag! Ja, men jag är ju bakom mimicking, men den biter mig ändå! Jaha. Alltså... Sådär, jag har inget problem med att dö när det är fair, men det där är inte fair. Det går inte. Ska jag inte försöka en gång till? Jo, jag gör det. Tack. Småna dig. Tack. Nej, lika i kniphålet. Okej. Jag uppehåller han med hammaren så att jag kan... Han kommer efter dig ett hul och hår. Ja, det är skölden uppe! Allt är fyra. Fuck it, jag orkar inte mer. Jag är för trött. Ja. Det är väl godnatt det här, tror jag. Klockan är mycket och jag är trött. Klockan är mycket. Den är 9. På en lördag.